have to stay afloat. It's nicer be a person you don't want. Can somebody save me of the thing going to do? Where is the life I? Where's my shy? Who is this called living? I don't know. Where is the life I? Where's my shy? Who is this called living? I don't know. I don't wanna grow. Just live myself. Välkommen till den här videon. I denna videon, som du kan se i titeln, så håller jag just nu på att filma en helg morgon i mitt liv. Eller vad jag döpte denna videon till, jag vet inte riktigt än. Som ni har sett så har jag än så länge fixat min ansiktsrutin, ätit frukost och nu precis borstat tänderna. Mina helgmorgonar kan se väldigt annorlunda ut från om jag har planer eller inte. Idag så har jag planer. Jag ska vid 12 träffa en kompis i stan och käka lunch med henne. Så jag har en tid att gå efter, så jag behöver skynda mig lite. Eller jag kan liksom inte chilla runt hela morgonen. Jag måste ändå passa en tid. Nu sitter jag vid mitt sminkbord och jag tänkte bara sminka mig lite grann för att jag verkligen känner för det. Så det är det nästa steget i min morgonrutin. To stay afloat, it's nicer be a person you don't want. Can somebody save me of the thing going to do? Where is the light? Nu som ni kan se så har jag fixat mitt smink. Jag vet inte om jag är jättenöjd, men skitsamma. Nu tänkte jag ta fram kläderna jag ska ha på mig när jag är i stan eller under dagen. Klockan är just nu 10:50, alltså 10:50, och jag tänkte köra 11:20. Så att jag har ungefär 50 minuter nu när jag är hemma. Jag ska bara ta fram kläder. Jag tänkte inte riktigt byta om, för att byta om och ta på mig kläderna är någonting som jag gör sist, precis typ innan jag drar. För att jag vet inte, mjukiskläder, jag älskar det väldigt mycket och hatar jeans och allt annat som har med vardagskläder att göra. Så jag brukar alltid ta på mig det sist, men i vanliga fall så brukar jag, eller på vardagar så brukar jag ta fram mina kläder kvällen innan. Men nu är det helg och så, så jag behöver liksom inte gå upp tidigt i morse. Så att jag ska ta fram mina kläder nu. Jag har inte riktigt bestämt vad jag ska ha, men det är väldigt kallt ute. Eller jag har inte varit ute, men det blåser jättemycket. Så jag tänker att jag ska ha jeans och någon hoodie. Men jag vet inte riktigt vilken hoodie. Jag vet vilka jeans, men inte vilken hoodie. Så har jag tagit fram kläder som jag ska få mig idag, men jag har även packat ihop grejer. Det är nämligen så att det är lördag och imorgon ska jag åka tillbaka från mitt landställe,
Så jag tänkte att jag tog den här tiden som jag hade över att packa lite. För jag har massa andra planer jag ska göra idag och imorgon. Jag åker tillbaka på kvällen imorgon, så jag har lite tid att göra annat imorgon också. Men jag har liksom planer, så jag tänkte, ja, men jag kan packa ihop det jag kan nu i alla fall, så har jag det gjort. Men nu tänkte jag att jag skulle bädda min säng och även klä på mig mina kläder som jag ska ha idag. För att just nu är klockan 10 över eller kvart över 11, vilket betyder att jag ska dra om en halvtimme ungefär. Så att det börjar bli dags att klä på sig, fixa håret och sen dra. Jag har även klätt på mig, bäddat min säng och bara borstat mitt hår. Jag ville verkligen platta mitt hår idag, för det är väldigt vågigt. Ojämnt vågigt. Men jag valde att packa istället, så jag hann inte göra det. Klockan är nu någonting 11.25 ungefär någonting. Så jag ska väldigt snart dra till stan, eftersom att jag ska träffa min kompis där. Nu sitter jag i bilen, för jag ska köra iväg nu. Jag har även tagit thumbnails till förra veckans video, eller en video som jag filmat in men inte hade thumbnail till. Jag tog thumbnailen nu här i bilen, så jag fixat det. Den ska gå ut imorgon, så att jag behövde en thumbnail, så jag har fixat det nu. Men nu ska jag ta och köra till stan, vilket betyder att min morgon är slut. Klockan är exakt nu 11.34. Så att, som sagt, så ska jag köra nu. Så jag hoppas verkligen att ni tyckte om denna weekend morning routine. Eller ja, vad jag döper den till. Jag vet ju som sagt inte än. Om ni skulle vilja se en vardagsmorgonrutin, så får ni jättegärna gilla den här videon eller kommentera det i kommentarsfältet, så kommer jag säkert att göra en sån video. Eller så gör jag det även om att ni inte vill ha det. Vi får se. Jag hoppas på att göra en kvällsrutin också, för att jag tycker att de här videorna är väldigt roliga att spela in. Men om du tyckte om denna videon, så får du inte glömma att gilla videon, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.